att han måste vara så trött på oss va? Han ja. Nu är sista chansen nu gubbar. Oj, jag hade mutat det. Jag hade men jag hade mutat det. Jaha. Vad blir det han hade där? Att jag ska pinga en pinga. En pinga jag. Bye man. Yes, thank you. Oh my god. Du skojar med mig, vad fan skjuter de ifrån? Designating target for airstrike. Let's get to the safe zone. Ja, den var riktigt dålig den där. Nej, jag fattar inte vad fan håller på med. Kolla i fönstren där, i höken. Eller vilken? Där ja, vilken blå ping där ja. Där är de, där sköter de. SMG inbound. Tack, du måste upp. Ja, vänster. Här höger. Nine enemies are still active. Hunt them down. Sniper från prison. Roof prison. Jag måste kicka. Min dotter vaknar. Han pallar inte med. Han orkar inte. Han är inte stödig. Hej, vad? Skitor. Oj, oj, oj. Utan han hade du inte vunnit. Nej. Cocaine boys, cocaine. Han sa att, ja vi vann ja. Ja, det var därför jag skickade en snäpp till dig.